Jag tror att jag är ganska Jesuscentrerad och det centrala i evangeliet. Men också att jag ganska ofta berör aktuella saker i samhället runt omkring. För jag har ett genuint samhällsintresse. Och jag är väldigt upptagen med frågan om vilka konsekvenser den kristna tron får för ett samhälle. Och att vara en storstad som jag arbetar med så är det som lever i mig natt och dag. Vilken skillnad skulle den kristna tron och kyrkan kunna göra? Och det märks nog ingen förkunnelse. Smyrnaförsamlingen, vi är en 90-åring. Faktiskt detta året fyller vi 90 år. Och får jag säga en pigg 90-åring. Vi firar gudstjänst idag på ungefär 5 olika platser i Göteborg varje helg. Och har ett stort också internationellt arbete i flera, ja, framförallt i Afrika och i Asien. Vi har varit mån om att få bort den där stämpeln av att vara en kyrka för bara medlemmar eller för bara invigda. Det är rätt fantastiskt faktiskt att kunna se att de sista tiden har varit en tillväxtperiod. Det kommer många nya människor. Många med rötter i andra delar av världen. Och även många unga har på sista tiden kommit till vår gemenskap. Kommit till tro och låtit döpa sig. Så att vi känner stort hopp och stolthet över att få se att församlingen lever och fungerar efter 90 år. Det är en flergenerationsförsamling och det vill vi vara. Det är viktigt för oss. Ett ställe där man får komma samman och där Gud verkligen finns och kan upplevas. Det tror jag är viktigt. Vi brinner idag för att få vara en kristen oas för vår stad. 900 000 människor bor i Storgöteborg, växer så det knakar. Ja, vi håller just på och drömmer kring detta faktiskt. Vi önskar ju att församlingen då är ännu mera på kartan i Göteborg. Att vi är involverade i att se Göteborg bli en bättre stad. Att vi kanske kunna få göra någonting åt de stora problemen som Göteborg har kring integrationsfrågor, ungdomsarbetslöshet, alla sådana här frågor. Men också att församlingen har vuxit med väldigt många nya människor som har kommit till tro på Jesus Kristus. Så det skulle inte förvåna mig att Smyrna i Göteborg då är en församling som är större än vad den någonsin har varit i sin historia. Att se människor komma till tro, det är väldigt stort. Sen blir jag väldigt, väldigt glad över när nya människor som kommer till oss upplever att det här var något viktigt, det här var något där man kände sig välkommen och man önskar att kunna komma tillbaka. Det gör mig väldigt glad också att se när människor växer in i ansvar, uppgifter, ledare, att man hittar sina gåvor, att man ser att människor som han har kanske följt under en tid gör någonting som man själv säger, det där skulle jag inte själv klara av och det skulle jag inte våga, men man ser att det växer. Så det är nya ledare som vill ta ansvar och har visioner och drömmar och längtan och lever i det. Det är också fantastiskt roligt. När vi kommer till Nyhem så hoppas vi inte att vi ska göra det för att visa upp vårt allra bästa, utan för att visa vilka vi är och vilka vi vill vara. Det blir mycket musik och det blir mycket bredd i musiken. Det ska vara lite som att komma till Smyrna, även om det blir lite mer komprimerat i en enda gudstjänst. Och sen önskar vi att det ska bli ett tilltal, så att den människan som inte har hittat en andlig källa i sitt liv, att den ska finna det en sån här kväll. Jag vill att de ska ha fått med sig ett ord ifrån himlen in i sitt liv och sin livssituation. Ett tilltal som inte liksom kommer ifrån bara omständigheterna och programmet, utan som kommer ifrån
Gud själv in i den människans liv. Vår missionsuppdrag, det är att vara medvandrare och vägvisare till ett liv med Jesus. Och det är vad vi vill att en sån här kväll ska leda till i människors liv. Jag hoppas att det är att man förstår min huvudtanke, men man fick också någonting att tänka på som man behöver lite mer tid att smälta. Nu ska jag läsa den text ur Bibeln som jag kommer att predika om en liten stund. Efter jag har läst den så kommer vi sjunga två sånger på temat Guds trofasthet. En nyskriven och en mycket gammal sång. Och ni kommer få tillfälle, särskilt i den senare, att sjunga av hjärtat om ett av de största ämnen som finns här i världen. Och nu läser jag från Jesaja 54 och vers 5. Ty din man är han som har skapat dig, han vars namn är Herren Sebaot. Din befriare är Israels helige, han som kallas hela jordens Gud. Herren kallar på dig, övergivna och olyckliga kvinna. Inte sviker man sin ungdomshustru, säger din Gud. Ett kort ögonblick övergav jag dig, men i stor kärlek tar jag dig åter. Jag dolde mitt ansikte för dig i häftig vrede ett ögonblick. Men evigt trofast visar jag dig nu min kärlek, säger din befriare Herren. Det är som på Noas tid, då jag svor att Noas flod aldrig mer skulle dränka jorden. Så svär jag nu att inte mer vredgas och inte mer rasa mot dig. Om en bergen rubbas och höjderna vacklar, ska min trohet mot dig inte rubbas och mitt fredsförbund inte vackla, säger han som älskar dig. Jag vill sjunga och spela, vakna upp min själ, vakna harpa och lyra. Mitt hjärta är redo, Gud, jag vill sjunga och spela, vakna upp.
Det är försommartider och det är bröllopstider och högsäsong för några av oss som har fått uppdraget att viga människor till äktenskap. Och jag är en av dem. Vilket bland annat innebär att jag under de här veckorna och helgerna får tala till väldigt många människor som kanske bara just då går i kyrkan. Kanske något annat tillfälle. Där finns singlar och sambor och särbor och nygifta par, gamla par, skilda, omgifta. Det är ett stort förtroende att få tala vid sådana ögonblick. Förutom alla strålande, vackra brudpar, så är det någonting med responsen som tar tag i mig. Responsen på själva vigselakten. Jag tycker mina tal är ganska enkla. Några ord om det stora, underbara men också svåra i att överlåta sitt liv till en annan. Och att inför Gud och människor avge stora löften med sikte på ett förbund som ska vara livslångt. Och så här ungefär brukar jag be. Du som är kärlek, har kärlek och ger kärlek. Du som är trofast, handlar i trofasthet och ger oss tillitens och trofasthetens gåva. Du som älskar att sluta förbund och stå fast vid dina löften. Tack för att du är med oss idag. Och så rullar vigseln på. Och efteråt så är det flera som liksom smyger sig fram till prästen. Tar i handen så där så man känner att det klämmer till lite extra. Och tackar på ett sätt som gör att jag känner att jag har berört något centralt i människors liv. Äktenskapen må vara i upplösning, men det finns också undersökningar som säger att troheten ökar. Framförallt är jag övertygad om att längtan efter trohet ökar. Jag tror det finns en enorm längtan efter det i en värld så full av tillitsbrist, reklam, propaganda, så ofta så djupt svekfull och så mycket svikna löften på alla områden. Trohet, trofasthet, tillit. Jag använder medvetet flera olika ord, fast jag skulle kunna använda ett ord på bara tre bokstäver, nämligen det mer kontroversiella ordet tro. De flesta människor längtar efter en tro. Och idag vill jag förkunna om en Gud som är trohetens Gud. För de flesta människor som längtar efter en tro kippar samtidigt efter andan och säger: jag skulle vilja, men jag kan inte tro på Gud. Eller jag orkar inte tro. Jag tror man börjar i fel ände. Hoppas kunna hjälpa dig idag som känner det på det sättet. För kunna budskapet om en Gud som i sig själv är trohetens Gud. Som tror på oss innan vi trott på honom. Långt innan vi trott på honom. Inte i den meningen att han går och lura. Att han alltid bekräftar oss. Vad vi än gör och att han tror på våra bortförklaringar och förnekelser. Men han tror på oss i betydelsen att han är trofast
mot det löften om en evig kärlek som han har gett långt innan du föddes. Innan du kunde stava eller uttala ordet tro. Jag ska ge tre stora bärande huvudtankar i Bibeln och i den kristna tron. Här kommer den första, skapelsetanken. Vi tar det från början. Gud har skapat allting vi ser och i det placerat människan som sin avbild. Ni har säkert hört det förr, men det kan behöva sägas hur många gånger som helst. Där i bottnar vår människosyn och den andra människosyn som jag har sett som håller och bär att bygga ett liv, en tillvaro och ett samhälle på. Att människan är skapad till Guds avbild. Skapelsen är helt fantastisk. Och det är också värt att säga. Och sägs för lite i kyrkan. Naturen, skapelsen är helt sagolik. Och att vara människa mitt i skapelsen är något oerhört. Jag tror, vi tror som kristna, att Gud har skapat människan med den godaste av alla tänkbara avsikter. Nämligen till en evig gemenskap med sig själv och med varandra som människor i kärlek. Vi tror också att en ond fördärvsmakt, synden, har kommit in i tillvaron. Fråga mig inte hur, det är en gåta. Men att den har gjort entré. Och den syftet är att förstöra den avsikt som Gud har med människan. Synden drabbar människan framför allt på relationernas område. I förmågan att ta emot och ge kärlek. Att tala sant. Att leva sant i relation till sig själv och varann och till Gud. Någonting grundläggande har gått sönder. Världen är brusten. Det finns en spricka i tillvaron, en förkastningsspricka. En spricka mellan människan och hennes skapare och mellan människa och människa. Den andra tanken, förbundstanken. I Guds strategi att hela den här trasigheten så möter vi en idé i Guds hjärta och den heter förbundet. Äktenskapet instiftas redan i skapelseordningen som ett heligt förbund mellan man och kvinna. Om jag skulle likna det med något så skulle jag säga att den är en specialdesignad skål i vacker men skör keramik. Som varsamt hanterat med skaparens hjälp kan rymma så starka krafter som kärlek, passion, sexualitet, vilja och känslor mellan två olika människor. Ett kärl som dock ibland går sönder, särskilt på grund av den fördärvsmakten som jag talade om nyligen. Bibeln fortsätter med förbundet med Noa i berättelsen om den stora floden. Det är ett förbund med mänskligheten och naturen. Regnbågen, löftesbågen i alla dess färger handlar om Guds löfte att skydda jorden. Men den innebär inget okej för oss att förstöra och fördärva den. Däremot förkunnar årstiderna, vädret till och med, på västkusten, växlingarna, dag och natt, årtusende efter årtusende. Guds trofasthet i regnbågens alla färger. Våren och sommaren, hösten och vintern, solen och stjärnorna på himmelblå. Allt vad du skapat har, del ut i lovet har, säger hur underbar du är ändå. Stor är din trofasthet. Förbundstanken rullar vidare och Gud sluter förbund med en person, Abraham. Och genom honom ett utvalt folk, Israel. Och så fortsätter Gamla testamentets historia.
om hur det förbundet om och om igen förnyas, förklaras, fördjupas, men hur det också om och om igen bryts från människans sida. Upprättas på nytt igen, hur Gud står och väntar på sitt folk fast förankrad i sina förbundslöften. Det här kan vara knepigt att närma sig när man närmar sig Bibeln om man är ny för den. Det är en lång historia. En riktigt lång berättelse. Så jag gör det enkelt för oss och berättar lite om vad det är på väg att leda till. Den är kopplad till någonting som Bibeln kallar för det nya förbundet genom Jesu blod. Det är det som Jesus en gång skulle fullborda när han ger sitt liv på korset och dör för att hela synden spricka i tillvaron. Det är det förbundet som vi i kyrkan påminner varandra om varje gång vi bryter brödet och dricker av bägaren. Det är det som dopet är ett tecken på när vi sänks ner i vatten och reses upp för att leva ett nytt liv tillsammans med Jesus. Och här kan man, om man vill, koppla samman bilderna. Det är ju så med alla bröllop att det är ett par saker som alltid går igen. Det ena, det är tecknet, ringen. I andra kulturer kan det vara en annan gåva eller någonting. Men det ska vara ett tecken, en gåva, ett förbundstecken. Det motsvarande förbundstecknet i den kristna tron, det är dopet. Där omsluter vattnet hela kroppen, precis som ringen omsluter fingret. Och man blir märkt av ett förbund mellan Jesus som den himmelske brudgummen och mig. Och som människa och församlingen som brud. Det är helt fantastiskt vilket djup som bor i dopet. Sen finns det en annan sak i varje bröllop som man längtar ganska mycket åt efter, och det är maten. Och den är faktiskt en djup betydelse, för i alla kulturer så har man satt sig ner att äta när man sluter förbund. Och i den kristna tron så motsvaras det som sagt var av nattvarden, som är festen för förbundet, eller för festen inför den stora bröllopsfesten en gång i den eviga världen. Detta är så djupt förenat med hela den kristna tanken att det handlar om ett förbund. Inte att klämma in några teologiska satser, att ha en viss livsstil eller bete sig på ett visst sätt. Det handlar om en djup förening mellan människan och Gud, och tillsammans bildar vi ett förbundsfolk, en gemenskap. Den gemenskapen är öppen för alla. Den gemenskapen är öppen för alla. Det är från varifrån i världen man än kommer. Vilken historia man har, ung eller gammal, man eller kvinna, teologiskt intresserad eller sportfiske intresserad. Gud inbjuder varenda människa till sin gemenskap. Och det är det vi har upplevt hemma i Smyna på ett sånt underbart sätt det här sista året. Och jag berättade för tidningen Pingst att vi under ett år fått vara med och bekräfta det här förbundstecknet i 120 människors liv under ett år ungefär. Ifrån hela världen. Jag är glad att ni applåderar, men jag tänkte samtidigt, det är ju så det ska vara. Det är ju, det ska ju, och det är ju så också på många ställen, inte bara runt om i Sverige utan runt om i världen, att människor strömmar till. Och det står i Bibeln att mitt hus ska vara ett bönehus för alla folk. Alla folk. Nu ska jag ta en lite svårare tanke. Det har också med förbundet att göra. I Gamla testamentets profeter så tar man ofta upp relationen med Gud under bilden mellan Gud och sitt folk under bilden av ett äktenskap. Men inte ett äktenskap utan komplikationer, utan ett äktenskap
Där Gud själv sitter som den övergivna, svikna parten. Där människan är den otrogna som ständigt sviker och ersätter honom med andra älskare, med andra gudar. Sitt ego, andra människor man sätter på höga pedestaler, det materiella, det demoniska. Och han står där länge, länge, väntar och väntar och önskar att få återknyta och förenas i det här förbundet. Att människan ska vända hem igen. Och efter att med sorg i hjärtat har tvingats konstatera att hans folk svikit honom så notoriskt och så ofta att inget tycks hjälpa. Så står det faktiskt också berättat att han liksom till slut stänger dörren och låser. I ett sista desperat pedagogiskt försök att försöka få människan att förstå och lära sig att ett förbund med honom inte är till syfte att vara ensidigt. It takes two for a tango. Bibelns förgunstanke ingås visserligen ensidigt från Guds sida, men med syfte och längtan att det verkligen ska bli en ömsesidig gemenskap. Ett gensvar. Att det ska födas tro, trohet, trofasthet, kärlek också hos oss som drabbats och möter hans kärlek. Att han i ett ögonblick överger, som jag läste i texten, att han är besviken och till och med flammande vred, betyder inte att han har slutat att älska. Här går gudsbilden sönder för många människor. Man vill gärna ha en kärlekens Gud och en älskande Gud, men han får absolut inte ha såna här känslor. Men om upprepad otrohet inte möter en reaktion, är det verkligen kärlek då? Om Gud liksom inte skulle bry sig. Och det starkaste av allt, det är att han kan inte sluta älska, för han är kärlekens Gud. Och nu läser jag ifrån Hosea, den profet som mest dramatiskt tar upp den här liknelsen om det svikna förbundet och äktenskapet mellan människan och Gud. Jag läser den 11:e kapitlet i Hosea. Hur skulle jag kunna släppa dig, Efraim? Överge dig, Israel. Göra med dig som Adma och behandla dig som Seboim. Mitt hjärta är i uppror. All min medkänsla växer. Jag ska inte låta min flammande vrede få utlopp. Ska inte ändra mig och förgöra Efraim. Ty jag är Gud och inte människa. I en gammal översättning står det hur hans hjärta häver sig i kärlek. Hur hans hjärta häver sig i kärlek. När Jesus trädde fram och berättar om vem Gud är i sin person, så möter vi ju en oöverträffad kärlek. Och vi möter den kanske allra starkast i berättelsen om de två sönerna som lämnar honom. Eller den två sönerna, varav en ger sig iväg långt bort. Hur Gud låter honom gå. Men hur han också, eller fadern låter honom gå, men han också låter honom komma. Och står och väntar och väntar och väntar. Med alla möjliga slags faderskänslor. Men den genomgående bärande faderskänslan, det är den av kärlek. Nu kommer den tredje tanken. Och det är försoningstanken. Försoningstanken. Kapitel 54 i Jesaja är granne med kapitel 53. Och kapitel 53 i Jesaja är för dig som är bibelläsare välkänt, men för den som inte är det så säger jag det nu. Det är gamla testamentets
höjdpunkt när det gäller profetia om den kommande Messias lidande och död på korset. Och jag läser: vi gick alla vilse som får. Var och en tog sin egen väg, men Herren lät vår skuld drabba honom. Han fann sig i lidandet, han öppnade inte sin mun. Han var som lammet som leds till slakt, eller tackan som är tyst när hon klipps. Han öppnade inte sin mun, han blev fängslad och dömd och fördes bort. Men vem ägnade hans öde en tanke? Här beskrivs hur Gud i ett ögonblick överger sin son Jesus, som iklädd sig mänsklig natur, fast själv utan synd, bär människans synd in i döden på korset. Gud själv löser en olöslig problematik i att han liksom finns på båda sidor och försonar världen med sig genom Kristi död. Ingen, och inte jag, kan till fullo förklara detta. Men det är den som också ger hela den gåtan med förbundet sitt djup och sin förklaring. Jesus själv tar på sig det du och jag skulle bära när han ger sitt liv i ögonblicket av försoning. Du vet kanske vad han ropade på korset: Gud, min Gud, varför har du övergivit mig? Där, i det ögonblicket, så tror jag att det skedde som i djupet helar den spricka som går genom hela tillvaron. I Jesaja 54, som alltså är granne med 53, det kapitel jag läste om, så ser man då konsekvenserna utav försoningen, utav helandet mellan människa och Gud. Vi finner beskrivningen av ett liv i det nya förbundet. Frukten av det Jesus gjorde, det upprättade förbundet, kärleksrelationen mellan Gud och människa. Och det är en fruktsam relation. Här föds nya barn in i Guds familj. Det bara växer så det knakar i det 54 kapitlet i Jesaja. Och det är så, när Guds kärlek får flöda på nytt igen i båda riktningarna, både från Gud och till människan och från människa till Gud, mellan människa och människa, då blir det liv och det blir tillväxt. Jag vill avsluta med att läsa den sista versen jag läste en gång till. Om en bergen rubbas och höjderna vacklar, ska min trohet mot dig inte rubbas och mitt fredsförbund inte vackla, säger han som älskar dig, Herren. Gud kallar dig in i förbund med sig, i fredsförbundet. Han kallar oss som mänsklighet. Han kallar oss som kyrka när vi har gått vilse och ersatt honom med andra föremål för vår tillbedjan. Han kallar dig som vet på djupet att du tillhör, att du är vilsegången i tillvaron, vilsegången i relation till din himmelske far. Vi ska alldeles strax lyssna till en fantastisk sång som handlar om det här gensvaret: I love the Lord. Och vi ska ge så småningom också tillfälle för dig som den här stunden vill vandra till en mötesplats. En mötesplats där någon kan be för dig, där relationer kan få bli helade, där förbund kan få knytas på nytt igen. Låt oss be tillsammans att det får ske den här kvällen i Nyhem. Inget större kan ske än att fridsförbund upprättas den här kvällen. Herre, jag tackar dig. Du är mitt ibland oss.
Din ande är utgjuten. Din kärlek finns närvarande. Din helighet. Herre, jag ber dig för var och en som har sökt sig hit, som lyssnar kanske via webb, via radio. Herre, låt det bli ömsesidighet ikväll. Låt det få bli helande av relationer ikväll. Låt äktenskap få helas. Låt församlingssprickor få läka. Låt konflikter mellan ledare få försonas, Herre. Och låt Guds relationer få upprättas i detta rum, i Jesu namn. True.